Hej på dig. Hej på er alla. Och det här föreläsningen, jag ska prata svenska. Och det är presentationen sen, på finska. Jag hoppas att det går bra. Det här landskapsprofilen är någonting som vi har byggt upp på grund av siffror som är där. De flesta siffrorna är öppet data från Sotkanet. Ni kan hitta dem själv. Eller sen är det data från uppföljningsundersökningen för äldreomsorgslaget genomfört av THL. Eller sen är det siffror som vi har fått ut ur RAI-jämförelse utvecklingsarbete inom äldrevården från de serviceproducenterna och kommunerna som använder RAI för behovsbedömningen. Så det här är ingen original undersökning som jag presenterar, utan någonting, så här ser det ut i Österbotten. Och inte det hela, det här är några lyftningar ut ur det här landskapsprofilen. Och i synnerhet som det hänger ihop med vad Anja just nu talade om, det här spetsprojektet och de förändringar som SOTE-förändringen och befolkningsförändringen utmanar oss till. Och de teman som det viktigaste är just klienthandledningsproblem, nuvarande innehåll och utmaningar inom hemvård. Vad kan vi säga om närståendevård och familjevård? Vad kan vi säga om klientorienterad service? Och kan vi säga någonting om personalresurserna som vi arbetar med? Och om man tar Österbotten ut ur de där befolkningsförändringar som Anja visade, hur blir antalet 85-åriga och 100-åriga i hela landet? Det här är inte nu säger jag ingenting om de 95-åriga och de 100-åriga, men antalet 75-åriga blir mycket mer av här också, precis som i överallt i Finland. Lyckligtvis är det så, eller tycks vara så, att äldre folk är bättre mående än de var för 10 år sedan eller 20 år sedan. Och vi kan hoppas att det är tendensen fortsätter också i framtiden. Nu vet vi att det blir tendenser som är oroväckande, liksom alkoholanvändning och övervikt. Men ändå vet vi att äldre folk mår bättre nu och i framtiden eller än i forna år. Så vi kan hoppas att relativt sett blir servicebehovet mindre, och det kan flyttas ut till högre ålder. Också betyder det att det blir många välmående
äldre folk som inte är i arbete. Och på sätt och vis är de också resurser för andra äldre folk som anhörighjälpare eller närstående hjälpare. Och det kan vi tänka lite om. Igen hörde det. All right. Servicebehovet. För det mesta är det funktionsförmåga. Långvarig servicebehov är funktionsförmåga. Det är behov för hjälp. Och hos äldre folk är det ofta fråga om sin minnessjukdomar. Demens och relaterade Alzheimers sjukdom och andra sådana. Men å andra sidan är det också fråga om behov av hjälp i vardagslivet. Och i de kommuner som använder RAI för det här behovsbedömningen här i Österbotten ser man att en väldigt liten del av de i regelbundet hemvård har dålig funktion i vardagen. Det betyder att de flesta som har mycket behov av hjälp i vardagslivet har fått lösningen inom dygnet runt vård, effektivera servicebehoven, boende eller ålderdomshem eller sådant. De flesta hemvårdsklienterna är sådana som inte behöver väldigt mycket hjälp i basfunktionerna i vardagslivet. Men hälften av dem också har åtminstone någon nedsättning i kognition, i tankefunktionerna. Så åtminstone en börjande minnessjukdom är där hos de flesta. Men där är ändå en rätt stor andel österbottnare som har regelbundet hemvård, men inte så väldigt mycket hjälpbehov i vardagen och inte så väldigt stor problem med minne. De behöver någonting annat. Och det sen fråga, kan man hitta andra lösningar för det där lätthjälpta folk? Okej, igen sen i det här bilden ser man hur är det hos dem som sen flyttade in till dygnet runt vård. Och det här är första bedömningen där. Så att hurdana är de? Och de flesta har, ja, de har svårigheter i vardagslivet. Och de flesta av dem har också stora svårigheter med minne. Så de är i rätt plats. Men också här ser man att det finns några som nu har fått lösning där i dygnet runt hjälp. Men som ser egentligen rätt mycket ut som det folk som också kan klara sig där hemma med hjälp av närstående vård och hemvård. Så de tre utmaningarna som kommer ut från det här. Tre utmaningarna för klienthandledningen. Vart ska vi handleda klienten med olika problem?
Hittar vi lösningar för de som har relativt bra funktion, så att deras funktionsnedsättningen kan flyttas framåt. Förebyggande tjänster, bra vårdande, diagnostiska och rehabiliterande tjänster. Och sen det andra, om det finns just nu stor behov för någon hjälp, kan man hitta en lösning där behovet blir kortvarigt och man kan egentligen klara sig med någonting annat efter några veckor. Som man ser i andra delar av Finland, att det har varit goda exempel att man kan hitta lösningar där man satsar på hemvård när en äldre folk kommer in hem från sjukhuset. Satsar då på rehabilitering och sen efter några veckor kan man sluta på hemvård helt och hållet. Och det tredje stora utmaningen är att hålla ögon på en närstående också. Att förstå vad är det som gäller orkande där hos närstående, hos anhöriga. Det är väldigt viktiga. Bättre service, handledningen. Hoppningen är att resultatet är besparingar. Att det betyder att då behöver vi lite mindre med de tunga, intensiva resurser i framtiden. Och man kan göra det på rättvist sätt, så att inte det bara att nej, du fick inte poängarna på mätan tillräckligt, du får inte det här servicen du frågar efter. Utan att vad är det du egentligen behöver? Kan vi hitta på en bättre lösning? Så här måste man alltid förstå hurudana problem just det här klienten har och handleda olika klienter olikt. Och sen om det hemvården, det här var om klienthandledningen. Vart ska vi handleda klienterna med olika problem? En del ska få hemvård. Och det här är siffrorna från Shotgun 1. Vi vet hur stor del av av befolkningen, av 75-åringen och äldre befolkningen, bor hemma. Inte i dygnet runt boende. Och det är just där ungefär 90% som bor hemma. Kanske lite mer här i Österbotten. Men det är genomsnittligt i Finland. Egentligen borde det bli mycket mindre, mycket större. Så att det exotet som är där högst uppe, just nu är det 95% som 94% som bor hemma, och målsättningen där är att de vill nå att 96% bor hemma. Så men inte alla de som bor hemma får hemvård. En del får hemvård och regelbundet hemvård. Och sen hur blir det där när någon får hemvård? Och får mera eller mindre. Då det lägsta
tolparna visar klienterna som får bara inte mera än en besök per månad. Så det är vanligt hemvård då. Och där är de flesta, största delen av klienterna hör i den där gruppen. För här i Österbotten 45% som är lite mindre än genomsnittlig i Finland. Och det här visar att här i Österbotten det blir mer hemvårdsklienter som får väldigt intensivt hemvård. Men inte det där 15% det högsta siffra i Finland heller. Så det är rum för förbättringar där också. Ja. Hur är det? Är hemvård här i Österbotten tillräckligt? Och det här är enkäten för övervakning för äldrevårdslaget och Österbotten kommunen svarade. De flesta sa att nog har vi tillräckligt med effektivera servicebehoven i Kristinestad lite otillräckligt, men också två kommuner tyckte redan att det finns för mycket långvård vid hälsovårdscentraler, så långvarig sjukhusvård. Så ni har sett att det finns rum för strukturförändring för servicestrukturer här. Familjevård finns det inga. Det är någonting som vill utvecklas här i spetsprojektet. Så ja, situationen i framtiden är att det blir, och det här talade vi redan om. Kanske talade vi inte så väldigt mycket om att allt det här talade vi redan om. Men om det blir mycket mera klienter inom hemvård och i synnerhet inom hemvård som behöver väldigt mycket hjälp. Hur kan vi hitta mera tid för personalen där? Att egentligen hjälpa klienterna. Och teknologin kan hjälpa. Och Österbotten används teknologi inom hemvård. Men inte Österbotten framgångare i teknologianvändningen inom hemvård. Så igen, här är rum för förbättringar. Det är någonting man kan göra att utveckla det. Visste ni det? Några förändringar som staten har beslutat redan. Att nästa år blir det utvidgning för veteranernas hemtjänster, hemvårdstjänster. Det blir rehabiliteringsinsatsning från statsbudgeten. Och ökade anslag. Det här ökade anslaget är avsett för att tillhandahålla kommunal öppenvård och hemrehabilitering. Mångsidiga rehabiliteringstjänster. Så det här är någonting som Pia
kanske använder när hon arbetar för förändringarna i det här adventfunktionen. Vad kan vi säga om närståendevård? Anhörighjälp är viktigt. När klienterna inom regelbunden hemvård delas ut i sektorer som antingen får hjälp från sina anhöriga, närstående, med anhörigstöd eller hjälp från, bara från professionella, så är Österbottnare mera integrerade, får mera hjälp från anhöriga och närstående än de flesta områden i Finland. Så att vi ser att det här är socialt sammanhängande befolkning här i Österbotten. Och det här är bryggan till det nästa tema, närstående vård som borde utvecklas i det här spetsprojektet. Närstående vård, för det mesta är det äldre folks resurs, men det behövs också för alla andra åldersgrupper. Och nu för tiden, och vi måste komma ihåg också att inte det bara stöd för närstående vård, finansiell stöd för närstående vård som är viktigt. Det är också service för närstående vårdare som antingen får finansiell stöd eller inte. Vad är det sen som närstående vårdare får? För det mesta är det handledning, annars slags rådgivning, kanske utbildning. Lite kan man få socialarbetshjälp, vertaisryhmätoiminta. Några har hittat också rehabiliteringsservice för närstående vårdare. Enligt undersökningar behövs det någonting som vi inte har tillräckligt med. Anpassningsträning, dagcenterverksamhet och stöd för att ta ledigt. Anhöriga som hjälper en äldre person med svår minnessjukdom kan vara stressad och också lagen säger att hon eller han behöver sin lediga. Men ofta är det svårt att ordna. Och behöver man rehabilitering för sina egen funktionsnedsättningar. Och allt det här måste utvecklas. Klientorienterade service. Hurdant talar vi då om? Tillgång till hjälp och delaktighet enligt enkäter som klienterna själv svarade på.
hur nöjda var de på hjälp som de fått, antingen i dygnet runt vård eller sen i hemvård. Och det här första svaret på frågan, jag får snabbt hjälp om jag behöver det, är det alltid eller inte alltid. Och de flesta litar på att ja, nu får jag hjälp. Och också i hemvård, också i dygnet runt vård. Men om man frågar, jag deltar själv i planeringen av min vård och får vid behov stöd av mina anhöriga eller närstående, då ser vi att om de i dygnet runt vård är det redan mindre, en mindre del som är helt nöjda med det här. Så kanske är det någonting att utveckla i det här tema klientorienterad service. Specialgrupper. Ska en ansvarig arbetstagare utses för personer med behov av särskilt stöd, som man säger i äldreomsorgslaget, och om man sen förändrar på det så sägs det i socialvårdslaget. Så här har det svarats på enkäten för kommunerna, att en ansvarig arbetstagare, ansvarig arbetare, egen arbetare nämns inte alltid om man är en skör äldre person som bor ensam, eller om man är en ofta äldre person som besöker sjukhusen, jourmottagningen ofta. Så igen, det här KAPA-modellen som bör hjälpa just de som har svårigheter att integrera sina service, det kan man kanske se behov för det. Någonting om personalen. Det finns i Österbotten många klienter inom hemvården. Och speciellt när man sätter det mot personalen här. Det här är hela personalen i hemvårdsenheterna i kommunerna i Österbotten. Och det här är hela personalen i enheterna som ger dygnet runt vård här i Österbotten. Och här ser man det över 1000 arbetare där och ungefär 600 arbetare där. Klienterna finns det många. Och som vi visade tidigare, det finns rätt många sådana som får mycket hjälp, som får många besök per dag. 2 eller mera. Så kanske kunde det hittas lösningar att göra någonting för det här person ut Jakauma, person Jakauma. Speciellt när man kommer ihåg att klienterna inom hemvården
kommer att öka. Och deras servicebehov också kommer att öka. Sen några ord om vårdkvaliteten. Och det hänger ihop med valfriheten. Vet de som tänker sig välja någonting? De borde veta vad som är bättre än annat. Varför väljer jag hemvård där eller hemvård från det där hållet? Och just från klientens perspektiv. Och hur det här borde mätas. Det här, just det här precis, hur man kan mäta det från klientens synpunkt, det har vi inga nationella siffror på. De där siffrorna jag visade är från undersökningsmaterialet som är inte täckande ännu. Men så som det här organiserats nu och som servicen är nu, inte det stor skillnad från klientens synpunkt mellan dygnet runt vård och hemvård. Båda är bra från klientens synpunkt. Och det kan man också sen förstå att kanske har klienthandledningen fungerat rätt så bra att de som faktiskt behöver dygnet runt vård har fått det. Och de som kan klara sig där hemma har fått det. Och det här är en bra utgångspunkt för utvecklingen. Men som vi har talat om, både Anja och jag, vi måste utveckla också strukturer. Och vi har inte råd för det att så många finländare, så många österbottnare hamnar i dygnet runt vård som händer idag och har hänt över de sista 5 och 10 år. Så, att sammanfatta. Fokuset på servicebehovet där i klienthandledningen. Kan vi hitta kortvariga service? Kan vi hitta lösningar som inte är social- och hälsovård alls? När man utvecklar hemvård, vi behöver mångsidiga tjänster. Vi måste satsa på kortvariga och rehabiliterande tjänster. För närstående vård måste vi speciellt utveckla lösningar som hjälper närstående vårdarnas stress. Anhörighjälparnas stress. Från klientperspektivet. Självbestämmande rätt är viktigt och det beaktas bäst hemma. Det är inte så lätt att upprätthålla självbestämmande när man har flyttat till dygnet runt vård, fastän det är effektivera boende som du sa tidigare. Och personalresurserna måste inriktas enligt klienternas behov. Det här var föreläsningen från THL.
Vi har en liten stund tid förrän vi släpper Pia i orden. Är det någon som skulle ha några frågor om den här statistiken som THL visar här? Eller tycker ni att Österbotten ser ut så där? Visst var det så att de här uppgifterna var från 2014? Några var det. Några var från några andra år. Ja. Ja, äldre eller yngre? Det var några siffror som var yngre. De som vi kan få från RAI-databaserna. Ja. De flesta är från 2014, slutet av 2014. Ja, vi hade en fråga här i första raden. Från Vasa, jag ville påpeka ändå till det här RAI-materialet att Vasa använder inte RAI än. Vi har fattat beslutet ändå att börja använda det kanske nästa år redan, men det var ganska stor del som var helt och hållet borta från statistiken. Och sen en annan sak var det här koneellinen lääkejakelu. Det undrar jag lite, då vi har haft här i Vasa det redan i många år och vi har i hemvården 1000 och serviceboende 500 kunder som använder det här service, och det skulle höja det här statistiken från 0-40% åtminstone. Ja, inte det är så väldigt mycket att lägga in. Så är det. Som Matti Paloneva sa. Men egentligen om de här RAI-siffrorna, jag vet mycket väl att det här är bara en del av Österbotten som de siffrorna gäller. Men det är exempel om hur man kan använda statistik när man har det. Att man förstår bättre klientstrukturer och också hur det lägger in i olika, hur det utvecklar i olika olika servicebranscher. Så det kanske är en lite utmaning att ja, det är fint att ni börjar använda det i Vasa. Men det nästa steg är att börja använda det genom hela ledningen så att det hjälpmedel för vårdaren, det är hjälpmedel för närledaren och det är strategisk hjälpmedel också. Om inte någon annan har några mera frågor så tror jag att vi ska släppa Pia Vähäkangas.